Välkommen till Geovloggen. Idag är vi i Göteborg och ska jaga spöken. Vi ska på spökjakt. Vi kommer ta lite virtuella cacher, så häng med nu för det blir många spöken på den här jakten. Och vi börjar här vid den här vackra utsikten där man ska ta kort på sig själv mot sina hemkoordinater. Och jag bor ju i Norrköping åt det här hållet, så vi tar en bild. Stiligt! Fick vi med hela Göteborg. Eller stor del i alla fall. Det kommer bli en blåsig dag med många fina platser. Och gillar ni det så snälla prenumerera på kanalen. Nu drar vi! Ja, vi kommer fram till Sannegårdshamnen. Här ska vi ta kort på oss själva tillsammans med den här dammen här. Ja, vi kan få till en bild här. Jag har fått skylten. Ja, där har vi en bild. Där är skylten. Då var ännu ett spöke in på kontot. Då har vi fått nästa. Vi har gjort en sån här ful parkering som man brukar göra med geocacher. Kolla vad fint vi står där vid vändhållplatsen. Gör inte om det. Okej. Bra. Här blåser inte lika mycket. Då har vi kommit fram till Eriksbergskajen. Vi ska ta kort på oss själva tillsammans med en PI här ute. Men i bakgrunden har ni den välkända Ostinnefararen Göteborg. Otroligt vackert skepp. Inte den här båten alltså, den som kommer här. Kolla in vad vackert. Jag tycker de där skeppen är så otroligt vackra alltså. De har ju rest jorden runt med den där. Fantastiskt. Nu är vi framme i alla fall här. Ska vi ta en bild? Vi ska helt enkelt, ja exakt, vi ska helt enkelt fortsätta längs med den här kajen ända bort till en virtuell, till en stor kran där borta som vi ska ta kort på. Ja, men du, det är ju den där röda där. Ja, den heter ju, cachen heter dessutom Eriksbergskranen. Ja. Så jag tror att det Då är den där borta, då åker vi dit helt enkelt. Jag ska ta kort på själv tillsammans med den. Så vi bara tar fram skylten och ta en bild här nu innan det börjar blåsa. Snyggt! Bra bild va? Vackra lägenheter här. Skulle man ju bo liksom med utsikt över Eriksbergskranen och inloppet här vid Göta älv. Göteborg är en fin stad, det kan jag rekommendera att åka till. Nu ska vi åka vidare till nästa spöke. På vår jakt. Jäklar vad det blåser alltså, shit. Vi ska gå bort och hitta en traditionell som finns i området också. Det ska ligga något buskage här borta, så vi tar oss dit. Där. Då var den återställd. En liten fin bison så där mitt i det buskaget. Vi ger oss iväg mot nästa spöke. Vi behöver komma upp i 300 för att klara en challenge och 300 i Sverige för att klara en annan challenge. Så det är bara att jaga på. Vi har många kvar. Nu står jag under Älvsborgsbron. Där har vi den.
Där borta ser ni Eriksbergkranen, där var vi förut. Och nu ska vi gå bort till en röd sten och logga virtuell. Det blåser massor här. Här ska man ta kort på sig själv och den röda stenen där borta. Och bron i bakgrunden. Så jag ska gå ut och ställa mig där, men det blåser massor. Jag kommer säkert blåsa bort, så det gäller att hålla hårt den här skylten. Yeah! Så där, det var den infångad och vi blir oss nästa spöke. Många spöken ska vi fånga idag. Här vid Ullevi ska vi avsluta den här videon genom att ta kort på oss själva tillsammans med Ingvar Johansson. En mästare i boxning. Här. Snyggt. Ungefär 15 virtuella blev det nu i Göteborgs stad. Det är bra jobbat. Jag tror vi klarar den källarsemän som jag tänkt att uppnå. Och som mästare så avslutar jag här nu. Tack för mig. Och glöm inte att prenumerera på kanalen och ge mig en tumme upp. Så ses vi snart igen på nya äventyr. Hej då med er!